start, Louis! Gå och kläm på det! Yeah! Väl! Snyggt jobbat! Nu tar vi den, ner under! Yeah! Han sätter den här också! Oj, oj, oj! Han tar den! Ja, jag kände lite på den. Kom igen Lars! Upp! Och lätt det! Go, go, go! Ja då! Kom igen! Magic man! Ja då! Ja då! Hej! En hundring nu! Aj, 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 aj! Han får ta i lite! Kom igen, Hell! Ja! På hundringen! Ja, han är så stark! Bra jobbat! Ja, han får klina där! Ja, där har han! Här går han att ställa sig upp då! Ja! Här går vi 110! Killen är bara 16! 10 sekunder David! 10 sekunder! Oj, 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 kiss cam. Kom igen nu. Fighting spirit.